jag med mig Lotta! Nu ska vi göra den här best friends taggen. Och jag har tjatat på Lotta att hon ska vara med, och hon har offrat sig. Så hon är med. Och vi har lite frågor här. Det är bättre att vi börjar, för jag tror att det här kan bli ganska långt. Så vi kör igång. Okej, första frågan. När och var träffades ni? Ja, i sexårsgruppen. Ja. När vi hamnade i samma ring. Ja. Eller bredvid varandra i ringen. Och ja, så bara så här bara, bara ett moment. Och sen dess så bara. Ja, och grejen är att innan det så var umgicks vi med två tvillingar. Och Lotta bodde grann med dem. Och hon, jag var bara henne. För hon hade en trehjuling. Sandra hade stödhjul på sin, så jag tyckte att det var värre att ha fyra hjul egentligen. Och då vet du vad jag hade för motargument. Jag bara såhär, om min pappa har fyrhjul så är det mycket coolare. Favoritminne tillsammans? Det finns ju ganska många, men det, alltså, jag tänker såhär på typ scouter. Ja. Ja, scouterna. Sen har vi Aqualand. Aqualand! Ja, ja, vi råkar hamna på Gran Canaria samtidigt. Ja. Hon är ganska coolt ändå. Hon åkte in dagen innan. Och din dagen innan. Jag vet inte jag har gjort, men det är jag. Du åkte på en tisdag, jag åkte på en onsdag. Beskriv varandra med ett ord. Du får börja. Okej, men grejen är att det finns två ord. Säg två då. Smart och galen. Nej, smart och knäpp. Eller smart och någonting. Okej, okay, då är du... Störd är du faktiskt. Störd och alltså... rolig. Ja. Fast nu var det två ord. Ja, men du sa också två ord. Okej. Okay. Fast du sa wife. Nej, men... Men om du sammanfattar det så är jag ju hyper. Ja, men hyper, ja, det blir bra. Ja, det går sorry, bra. Själv. Ja. Min drömjobb. Alltså det här är så roligt. Igår när vi gick ut och gick så Lotta bara stod så här. Min åker, hon bara såhär. Tänk, hon skulle varit med och skördat det här. Och det var såhär helt torrt. Jag bara, hon bara, ja. Så man kan se den här jordföreningarna. Hur det utvecklas från potatisens början till slut. Jag bara, ja. Ja, du ska ju bli antingen trädgårdsmästare. Det är sant faktiskt. Jag sa. Du har alltid velat bli trädgårdsmästare, jag var liten i alla fall. Ja, men nu vill jag bli florist. Ja, men sen vill du, tyst! Ja. Florist. Nej, trädgårdsmästare eller barnmoska. Moska. Men jag tror inte att du kommer bli någon av dem. Jo! Vad ska bli då? Vad kommer bli då? Nej, men du kommer bli något så här oväntat. Du kommer säkert bli ingenjör. Är det något ni stör er hos på den andra? Hon är smart. Och du är dum. Men alltså okay, det är egentligen bra att hon är smart, för hon kan alltid hjälpa mig med matten. Du puttar inte bara. Ja, men vad hjälper du mig då? Det vet fan. Nej, men nej, okej, okay, men jag är smart då. Jag stör mig på att du är så jävla lat, eller du typ du kan ringa till mig och bara, Natta, jag kan inte kemin. Jag bara, men läs boken. Jag bara, och du bara, men jag orkar inte. Jag bara, det står på liksom sidan 72. Jag orkar inte. Så jävla är det jag det. Ja. Vad stör mig på mer? Men det var en grej. Okej, okay, förlåt. Var skulle ni resa om ni skulle resa någonstans? Thailand. Vart? Ullared. Ja, ja, Ullared och Thailand. Ja, men om Ullared låg i Thailand skulle vi åka till Thailand. Ja. Men alltså grejen är, jag skulle inte typ bli förvånad om vi skulle typ hamna i typ Norrtälje. Vad skulle vi göra det? Jag vet inte vad som finns där. Borås. Ja. Favorit inside joke. Jag kommer inte på. Ja, mitt är det här. Eller typ om vi ringer, om du ringer till mig och så tar det för lång tid att svara. Det första du säger är såhär, sket du eller? Men det är alltid så, man märker såhär om Lotta sket innan. Men annars så svarar hon ganska fort. Eller så gör hon inte. Eller så ligger jag i min säng och så är telefonen nere. Okej. Okay. Men grejen är, annars säger jag, jag kan det där. Jag har varit med förut. Ja, jag kan det. Vi får tacka våran kompanjon Karl för ja, det. Ja, jag bara, ja. Hur är det att vara bästa vän med en som är besatt av YouTube? Men nu måste jag förklara det här. Hon är mer besatt av YouTube än vad jag är. För jag, ja, kollar det där tänkte jag säga. För jag kollar mer på videos än vad du gör. Fast du gör fler videos, men jag tycker inte att det är så jobbigt. Du gör fler videos, du gör ju inte snåla. Ja, det är sant. Nej, det här är min andra. Vår låt. Äta farfars bajs. Ja, antingen den eller någon sån här typ dansband. Men jag tänker på typ den här Ingen stoppar oss. Den är ju ganska så här. Ingen stoppar oss, men den är ju tråkig. Ja, men jag tänker fortfarande på den. Vad är det någon mer? Kärleken i ditt bröst. Hittar han som med Melodifestivalen. Nej, det är Sanna Nilsen och han Anders. Nej, men usch, nej, jag bara, tango tango i så fall är fan mer eller? Tango tango. Här är den.
Så här går den. Det här lyssnade jag låta på typ i femman. Nej, vi skulle ladda ner låtar bara på LimeWire. Vi provade en och sökte vi på bajs och så kom det här fram. Du sökte på bajs. Du sökte på bajs. Nej, för vad du som sökte. Nej, jag tror att du. Nej, det är ju från Google då. Ja, det här var inte ens en reaktion tror jag. Jo, men det var bra. Oh, jättegott. Ja men den låten är väl vår låt. Fast det är grejen att det är en bra låt så. Nej, det är skitsamma. Smurfarna har lyssnat på när jag var små. Men jag tror inte du lyssnar på samma smurfside. Nej, vi hade olika. Om ditt hus skulle brinna ner, och vad skulle du rädda och varför? Det här har vi pratat om sedan vi var små. Låta bara. Så här sa Lotta normalt. Han bara, jag skulle hämta mina fotar på min hamster. Men det är klart jag måste rädda dem. Men hamstern bryr inte om, han dör ju snart ändå. Han dör bara, han lever bara ett år. Ja men jag kanske gillar mig. Om jag står där och bara, nej jag tar inte med honom. Jag skulle i alla fall ha hämtat album tror jag. Ja, eller, nej men nu är det ju, jag svarar samma fast med hårddisk. Och någon dator. Ja, hårddisk ja. Ja, och min telefon. Har ni något gemensamt? Ja. Samma humor. Ja, typ det här. Alltså jag känner verkligen. Ja, jag känner en gemenskap. Ja. Känner bror igen. Vi fattar liksom, som vi sa den här. Vi tänker likadant, det är verkligen. Vi tänker likadant, alltså kolla här. Det gör vi egentligen inte, man ändå gör det. Alltså kolla här, vi har en såhär, en ramsa gnishdysh. Jag tänkte borde vi köra den. Okej. Grejen är såhär, Lotta skulle heta Hans Henrik om hon var kille. Jag skulle heta Herman, fattar du vilka jävla rada på? Mobbo för den här gånger två. Okej, kan du den här då? Jag kan den utan till. Ja men det kan jag. Kom igen med. L-H-I-H. Triple H. Ja, oj. Godmorgonsnanna. Och kanske ni undrar, när gjorde ni den där? Ja, den kom ju på i sjuan. Men det var så kul, den liksom byttes på varje gång för att vara såhär. Och gjorde vi klart den såhär. Då gör hon en ny grej precis efter. Så typ såhär. Och då liksom kommer den med. Ja, och förstår ni det här med godmorgonsnanna? Vad vet jag, det är ju Sims. När Sims snackar i telefon så bara, godmorgonsnanna. Skulle ni kunna pussas? Alltså grejen är att jag brukar alltid pussa låta på kinden. Och när du är full? Ja. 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 Men inte på munnen, jag tror att det fel. Jag vet inte om jag har gjort det på den här full. Jo, det gör du visst. Jaha. Men det kommer du väl inte ihåg. Nej. Respektive drömkille. Alltså, Lotta har varit kära. Han är enda och man har märkt vilket tv-program som har varit hypat just då. Först var det Darin. Sen kom ju Måns Zelmerlöw. Också idol där. Sen kom ju Gustafsson i Melodifestivalen. Sen så började de bli lite så äldre och tycka om Zac Efron. Ja, men det är ju toppen alltså. Ja, det är ju till toppen. Ja. Och din är, alltså det ska vara mycket muskler, blond, backslick, alltså fett hår. Han får gärna vara ganska dum i huvudet. Men Dan är inte dum i huvudet. Nej men. Han är nog rätt smart. Nej men du gillar ju sån här liksom klappträn. Ja, ja du gör verkligen det. Typ han, vad heter han? Han är ändå Jeppe i. Ja, en blandning mellan Niklas och Jeppe i Paradise Hotel. Det är fan en Emilia kille. Fast han måste vara snyggare än Jeppe. Fast Jeppe är snygg. Han ser ut som Kalles kaviar. Men grejen, du glömde en väldigt bra kille. Leonardo DiCaprio. Ja, det var ganska fint tycker jag också. Va? Han är ganska fin. Men du har aldrig sagt. Nej. Nej? Mm. Fast han, men, är ganska, han är för gammal. Du gillar ju äldre män. Du gillar även Göran Persson, Anders Bagge. Men Anders Bagge och Willy Bygglov. Ja! Han är fan så jävla söt alltså. Yeah. Men gillar du mer? Du gillar mer flintis. Fast jag tycker inte om Fredrik Reinfeldt. Nej, Amanda gillar Fredrik Reinfeldt. Ja. Så ni har varsin statsminister, men det är så. Ja. Då har du Mona Sahlin. Nej, jag har Sahlin Simon Löv. Nej, vad heter han? Herman Löv. Han, Lövqvist. Vad fan heter han? Va? Heter inte han Jesusen Löv? Stefan Kransen. Åh gud, vad oallmänbildade vi är. Vänta, jag vet vad han heter. Hon är smart. Stefan Löfven, heter det inte det? Nej. Det gör han fan. Googla på Sveriges. Jag orkar inte. Okej. Okay. Åh, där har vi det. Orkar inte. Det är jobbigt. Värsta ni bråkat om. Ja. Alltså grejen är, när vi var små skulle vi bråka men så glömde vi det typ på 5 minuter. Så ja men typ såhär, det kan vara så här typ, vart ska vi vara? Ska vi vara med varandra idag? Ja det ska vi vara. Vart? Och så står vi i korsningen såhär. Ja så, men det gäller mig och så vill, ingen ville samma. Nej. Då var vi liksom inte med, då gick jag båda hem. Ja.
Nej, men man kunde säga typ så här små irritativa saker. Som typ om jag vill typ leka någonting typ, ja, ska vi leka charader, du bara vill inte. Vad kommer hända i framtiden mellan er? Lotta kommer säkert flytta från Karlstad. Jag kommer bo i Karlstad i mitt liv, känns det som. Ja, men vi har en sån här drömbild att vi ska bo här i Stodene. Mm. Stodene är en liten ort, eller en by. En by? Det är ett litet sött samhälle. Som ligger någon... Man har beröring med alla. Ja, men det Stodene är så jävla beröring, perfekt. Ja. Alltså det är det perfekta området. I love it. Ja, i alla fall. Så vi ska bo i varsitt hus här, ganska nära. Grannar. Ja. Vad grannar. Alltså, jag, det, du kan bo några hus bort faktiskt. Ja. Så kommer vi bara, Lotta, är det så kräm? Var det någon där lök? Ja. Jag flyttar nu här. Lotta, kan du dammsuga? Nå. Nå. Nej, men då ska vi ha en man, en varsin man. Och ska våra barn bli bästa kompisar. Och så ska jag dra ut din unge. Det har Lotta. Nej! Det var Lottas figgestad, för att jag kommer fråga hennes bebis innan henne. Lotta, ja. Lotta bara! Och du är så nöjd att du kommer till bara, Lotta, jag tog den först. Lotta, nu pratar om när vi var små. Lotta bara, vi ska pilla på henne innan det. Så när hon grävde mellan pen, så Lotta tog i handen och bara, jag tog den först. Okej, okay. Om du blir barnmorska ska du fan inte ta ut min unge, det kan jag säga. Jo då, mamsan. Nej, du kommer vara så jobbig. Mm. Och så kommer jag säga, det är ont, och du bara, nej, nej. Det är inte ont. Stå ut. Det är som alltid när jag tar tag i dina stortån här. Så knäcker jag, så tar jag tag i den, så knäcker jag, så bara, kutu. Men det är bra. Det är bra. De är inte ens raka än, vet du. De är fortfarande sned. Ja, skitsamma. Det konstigaste ni har gjort tillsammans. Alltså. Ja, det vet jag. Vi trillade in med en kanot. Jag bara, kanot när vi var små. Ja, det var fan ditt fel alltså. Men jag kan inte då föra ett vatten och alltså så här var det. Lotta och jag skulle höra. Ja, så här var det. Nu ska jag förklara mig för alla en gång för alla. Okej. Okay. Så här var det. Lotta och jag skulle åka kanot, för det här gjorde vi på scouterna. Och då var det typ ett litet norr och så fanns det en massa sån här sjö. Ja, här. Du har missat första delen. Jag hade bara trosor på mig, så jag visste att de skulle skvätta ner mig. Ja, fortsätt. Ja, jo, men då var det sån här, du vet, sån här sol, vad heter det? Näckrosor. Näckrosor. Så jag ta skadorna på dem och blomma. Och så fick man en blomma, så var det typ en höjd liksom. Men i alla fall skulle vi plocka sån här blad. Och då tog jag tag i dem, för Lotta rörde. Och så tog jag tag i dem här. Ja, och sen så höll jag tag i dem, de var så jävla hårt. Men vi åkte liksom bortåt från den, så ja. Det blev liksom den här Lotta! Så jag hängde liksom över båten så här och bara Lotta! Ja, och jag skickade bara, släpp den! Och du bara, nej! Jag kunde inte släppa den, för att hade jag släppt så hade jag trillat i. Det bara, nej, det hade, ja men vi trillade ju i vilken fall. Hur som helst så druttar vi liksom i. Och båten kom under vattnet nu så här. Och jag där var med en gummistövel. Den sjönk. Ja. Så här var det. Lotta kommer in fort till land. Och så stannar jag kvar i vattnet långt bort så här i grumligt vatten. Jag bara, det måste vara. Vad är det? Vad gör du? Och du bara, min stövel! Ja, och vi såg aldrig mer än nästa väl, tyvärr. Nej, den ligger nog där någonstans. Tänk om de hittar den typ om medeltiden var släckt fram. Men fan ska gräva i sol i den sjön då. Nej, ja, det var en äcklig sjö också. Den ja, ni vet såhär, det var brun och så är det en massa såhär äcklig. Och när man skulle gå i land så liksom var det inte sand utan det var ler. Så jag sjönk ner liksom med hela foten i marken. Ja. Så det vill på att dö där också lite. Ja, fast vet du, flytväst. Men jag kom på en grej som Lotta faktiskt har glömt nu. Men som jag kom på. Det var en gång när vi var med på Lucia. Och vi skulle säga en vers tillsammans. Alltså. Det här är ju så jävla arg. Du skyller på mig och det var inte mitt fel. Jo. Nej. Jag vad säger du? Tänd ljus. Grejen är vi ska säga tänd ljus tillsammans. Men grejen, du sa ju aldrig din grej. Det var därför jag sa tänd ljus. Nej. Man skulle säga varannan grej. Och jag hade sagt min grej. Då säger hon tänd ljus helt själv och går därifrån. Och jag bara, jaha. Nej. Det var bara något som märkte, tror jag. För ingen fattade det. Nej, det var jävla vad lackar vi blev sen efter det. Ja, jag tror vi var arga typ en vecka. Ja. Och båda skyllde liksom på varandra. Ja. Jag blev matta hårig. Jag vet. Och så var vit så det syns istället. Fräscht. Och så tomsur det. Men jag orkar inte. Vad gör ni när ni är tillsammans? Skrattar. Ja, men alltså.
När vi var små och mellanmål, då så gjorde vi alltid charader. Och det är lite så här narrig grej. För vi, alltså alla som vi gick i samma klass med i 7 år gick i samma klass. Och vi bytte inga så här elever med där. Och då hade vi så här att vi alltid lekte charader. Så att jag alltid lekte någon. Ja, men jag kunde härma till exempel vissa Amanda då. Så kunde jag härma henne. Typ när man åt, så typ hur man åt mackan, så skulle jag gissa vem person, vilken det var liksom. Och det var ganska kul. Vi höll på med det i flera år. Och det var liksom, då när vi gick, alltså från ettan till sexan hade vi samma klass. Så till slut visste man ju direkt. Man bara, men det är ju typ, det är ju typ förr. Alltså, ja, det kunde vi utan till. Sen bytte vi klass i 7an och då var det så här mer, det var lite svårare då. Mm. Ja. Ja, men det var faktiskt alla våra frågor. Det var det. Det var det fan inte. Det var det just. Ja, det här är våra best friend tag. Och vad tycker du nu då? Blir den bra? Ni har längtat, vet jag. Alltså. Ja, men de vill att du ska vara med på videos. Mm. Vill de. Och det var sista gången. Mm. Nej. Och ni kan ju gilla om ni vill att Lotta och jag ska göra fler videos. Så gilla om ni vill ha mer videos. För då kanske Lotta får ett perspektiv på saker och ting. Och vill att ni ska... Vadå, får ett perspektiv? Ja. Men någon som har perspektiv är jag. Ja. Men då kanske får mer perspektiv. Om folk gillar videon så kanske du får ett annat perspektiv. Mm. Men ni får ha det jättebra. Och så hörs vi i nästa video. Hej då!